Jag heter Anna Johansson och jag ska leda kriskommissionen tillsammans med Ardalan och tre andra, så det ska bli otroligt spännande. Jag bor i Göteborg, är uppväxt där och har inte rört mig så långt i livet rent geografiskt. Jag bor i Bergsjön med en man och mina fyra barn i spridda åldrar. Och till vardags så jobbar jag på kommunstyrelsen i Göteborg. Jag heter Ardalan Shekarabi. Jag leder kriskommissionen tillsammans med Anna. Jag bor i Nacka, har växt upp i Iran, i Gävle och Uppsala. Jobbar som jurist på Uppsala universitet, som universitetslärare. Har precis blivit pappa till en jättefin son. Kriskommissionen är ju partiledningen som efter det här katastrofala valresultatet har bestämt sig för att se över varför vi förlorade och varför vi under en lång rad av år har förlorat stöd. Kommissionen består av fem personer och sen finns det fyra arbetsgrupper som kommer att hjälpa kommissionen med att komma på idéer om hur vi ska utveckla både politik och organisation och hur vi ska analysera valresultatet. Första steget är att våga erkänna att socialdemokratin är i en djup kris. Att vi verkligen förlorat stort. Och när det erkännandet kommer, då kommer vi också kunna analysera den socialdemokratiska förlusten. Vi kommer kunna analysera samhället och föreslå förändringar som innebär att socialdemokratin återigen kan bli en stark samhällsförändrande röst. Just nu så finns det många som har förväntningar på att vi ska ha alla svaren färdiga. Och jag tror att det här är en tid när det är viktigare att ställa rätt frågor än att ha svaren. Och att våga ställa också de obekväma, svåra frågorna. Att inte väja för de riktigt svåra problemställningarna. Hur har samhället förändrats? Varför har inte socialdemokratin hängt med och uppfattas som en trovärdig röst för framtiden? Jag tror att det finns flera områden där vi behöver fundera på vad vi har haft för politik och vad vi behöver av politik. Det handlar om jobbpolitiken, det handlar om den gröna omställningen som vi inte fullt ut har lyckats ta till oss. Och det handlar om välfärdens utmaningar i framtiden. Och utifrån de tre stora områdena, ekonomin, globaliseringen, det finns flera stora politikområden där vi behöver ställa frågor. Och det är väl de viktigaste, tror jag. Vi måste återigen bli ett parti som har tydliga förslag om sysselsättningen, om att människor ska kunna ha möjlighet att försörja sig själva och arbeta. Där måste vi vässa vår politik och vi måste komma med nya idéer. Vi är väldigt stolta över att ha fått det här uppdraget att leda den här kriskommissionen. Men vi kommer inte ha alla svar själva, utan vi kommer behöva all hjälp vi kan få från er som gillar socialdemokratin och vill att vi ska bli bättre i framtiden. Så dela gärna med er era tankar och synpunkter och analyser. Ni kan göra det på Facebook, ni kan skicka mail till oss eller kontakta oss. Vi behöver alla idéer vi kan få om socialdemokratins framtid.